plats. Jennifer Karlsson också från Stenungsund som delar med Simon Karlsson som alldeles nyss var ute och körde här, så att de har gjort ett riktigt Formel 1 byte in i depån här nu. Snabbt pitstopp och tankat upp lite och bytt chaufför. Nu kommer andra hitet i andra omgången.